sjukaste jag sett. Jag kan inte. Det är söndag och det är en härlig söndag. Idag är det live-söndag. Ja, inte att vi ska ljuga utan vi ska prata live. Vi ska egentligen gå riktigt djupt idag. Vi ska börja grunt. Ja. Sen ska vi ta lite ner. Och sen ska vi gå ännu mer och ännu mer. Ja. Så vi ska prata live. Ja. Vinkel. Precis. Och det här är ju någonting som kanske inte pratas nog om, som golftuggar brukar säga. Men, nej, men livevinkel påverkar ju så sjukt mycket av våran bollstart och skruv och så vidare. Jag tog med mig det här bara för att instruera lite grann. Att har vi en korrekt livevinkel så får vi en bollstart som är helt spikrak. Det ser du där också. Får vi den lite för mycket upright så kommer vi få en spin axis som är vänster. Vi kommer också få en bollstart som är vänster. Och flat tvärtom. Vi kommer få en bollstart höger, spin axis höger. Här kan vi hjälpa rätt många golfare som har problem där ute att hitta rätt livevinkel för att faktiskt skjuta bollstarten lite grann. Så att det är egentligen det vi ska fokusera på idag. Precis. Vi kommer gå ner djupt, vi kommer vara lite nördiga och jag tänker som sagt, vi börjar lite grundare, förklara kort och gott vad livevinkel är, vad det påverkar som du gjort nu. Exakt. Sen kommer vi gå djupare och djupare och djupare. Ja. Och till slut är vi där nere i graven. Och då är det bara de riktigt hardcore-nördarna som är kvar. Ja. Men det är för er också. Så är det. Nej, men det här kommer bli väldigt intressant och jag tror att det kommer vara en ögonöppnare för väldigt många utav er där hemma. Så är det. Så vi börjar så helt enkelt. Välkomna till live-söndag med oss på Custom Clubs. Okej, live-söndag. Live-vinkel. Hur ska vi liksom presentera detta nu för de som tittar, tänker du? Men jag tänker så här. Det som bestämmer livevinkel, det är ju din uppställning, längd på armar, längd på kropp och så vidare. Nu är du en ganska standardspelare normalt sett. Så jag tänker, vi har standardlängd på klubban här nu. Vi kommer jobba oss från 2 flat till standard, till 2 upright, till 4 upright. För att se liksom skillnaden här. Väldigt stora skillnader. Exakt. Men jag tänker bara kort och gott förklara live-vinkeln. Om klubban står platt, så är du vinkeln från den axeln där. Yep. Vi kanske till och med ska slänga in lite sån fin grafisk bild här som visar det. Jag tänker vi gör det där. Ja. Så att det är den vinkeln som vi pratar om när vi pratar om live-vinkel. Exakt. Och det gör ju att har vi rätt live-vinkel, om vi tänker oss att träffytan är så här stor. Om vi nu flyttar live-vinkeln så vi får den upright till exempel. Om du visar med klubban där, vi gör den mer upright nu då, så trycker upp tån. Då ser vi helt plötsligt att det som kommer gå i marken är ju det som är där. Och hur ska vi då kunna träffa bollen mitt i bladet? Det är svårt. Och gör vi flat till exempel, då blir det tvärtom. Väldigt svårt att träffa bollen bra. Så att tunna träffar kommer förmodligen komma ut när man träffar i sweet spot och så vidare. Här vill det ju till att vi hittar rätt livevinkel på alla klubbor för att du ska ha så bra boll. Jag tänker vi kommer till det lite senare. Gör vi. Så att, om jag förstår det rätt nu, det vi ska testa nu, det är egentligen 6 graders skillnad på live. Från 2 flat hela vägen upp till 4 upright. Och kunna försöka visualisera vad som eventuellt kommer hända. Ja, absolut. Och jag har en Titleist T200. Nippon Modus 105. Standardlängd. Och vi börjar på vilken lie? 2 flat. 2 flat. All right. Vilket jag tror ska passa mig ganska bra. Jag tror också det. Den pullar vi. Kolla på den goingen då. Ja, men 3 slag räcker bra. 3 slag räcker bra. 3 slag räcker bra. Yes. Och här är det livsfarligt om man går in och tittar på hur du ställer dig med klubban från startdistansen. För du står med ganska låga händer.
Och det vet du bättre än jag. Ja, men klubban vill ju alltid med gravitationens hjälp alltid komma in så lodrätt som möjligt. För det är ju så vikten funkar i den. Så även om du står med klubban lite för upright så tror jag att den kommer komma in ganska bra. Yes. Hur känns bollträffen? Okej eller sådär? Ja, väldigt bra. Bra. Tycker jag. Byter vi till standard. Ja. Vi väntar. Standard line nu då, André. Standard live. Vi gick alltså från 2 flat, trycker upp den 2 grader och standard. Yes. Och spelar du för live-vinkel på dina klubbor idag? Typ en flat kanske. Okej. Yes. Ta 2 till där. Här är det ju ett praktexempel på en spelare som ser en annan visuell del av klubban. Den ser ju mer upright ut. Väldigt mycket mer. Vilket gör att du trycker ut den lite tydligare. Ja. Men det gör, alltså jag känner att jag får ju anpassa mig. Ja. Oj. Ta en sista där, vi tar bort den där. Mm. Yes. Den är öppen blad. Öppet blad, gör ingenting. Vi kommer kunna se här vad som skiljer sig ändå, tror jag. Det var standard live. 2 upright nu då. Men 2 grader upright. 2 grader 4 upright mot första. Ja. Alltså jag får ju en tendens verkligen att vilja behålla blad. Ja. För att den känns så jävla... Ja, inte sluten, men uppe. Mm. Yes. Där slår du ett helt naturligt slag, tycker jag. Ja, men den är... Så som det typ är. Mm. Sen tycker jag att sen vi bytte från 2 flat så har tendensen varit lite mer duff. Det som händer när klubban är lite för mycket upright och du duffar lite grann. Det blir ganska tydligt låg vänster. Vore konstigt om det blir något annat. Yes, vi går till 4 upright då. Kolla på det. Boom! Så. 4 upright nu då, André. Men vad ger det en live-vinkel då? Tightlist är ju 63 från standard på Gen 7. Ja. Så detta är 67. 67 i live. Det är uprighter. Jag får ju, alltså för att få någon form av så här, jag får ju stå så här. Ja, men det ska vi inte göra. Nej. Utan, det här är ju för någon som är lång och slicear, förmodligen. Jaha. Bättre. Bra bollträff där. Ja. Och här kommer vi undan ganska bra med bollträffen när vi ligger på matta. Alltså tight fairway och detta hade inte blivit samma resultat, kan jag säga. Så. Här ser vi ganska tydligt nu då. Att tittar vi på de här så ser vi att vit. Mest centrerade i mitten där. Och det här är ju en klubba som passar dig ganska bra. Det är 2 flat helt enkelt. Kollar vi på den gula så går vi upp på standard. Då har vi tryckt ut några till höger, men vi har en vänstermiss. Missen blir lite större på grund av att här börjar vi se en klubba som ser lite annorlunda ut. Vi kompenserar, trycker ut en höger, men egentligen missen är vänster. 2 upright då som är den blåa här. En som vi kompenserar ut höger, men här blir majoriteten missade vänster. Kommer vi upp på 4 upright så är det jättevänster.
Och kollar vi då table här nu då, så ska vi duplicera den till det också. Kan jag inte. Men vi gör så. Ser du alla slag? Om vi tittar här nu då, så har vi alltså en face to path som jag skulle vilja se här. Trycker fram den. Ja, vi kan ta face angle. Kan vi göra. Det är ju mer väsentligt faktiskt. 2 flat har du 2,7 grader öppet blad. Med 2 flat? Ja. Alltså från standard. Ja. Inte från spår utan förhållande till 0. Standard 2,5. Händer lite grann. Så fort vi kommer upp på 2 upright 0,5. Det är fortfarande lite öppet, men det är tydligt att men du som också är lite inifrån, det kommer skapa en stor drå. Det ser vi ju på den blåa här också. Minus 1,7 på 4. Så vi flyttar ju dig nästan 4 grader i face angle på det här då. Och tittar vi på bollträffsmässigt så träffar du 2 flat absolut bäst. 126,6 i ball speed. Sen standard börjar vi kompensera lite sämre träffar där, 122. Men sen 2 upright, 4 upright, det ligger vi på 124 i snitt. Men vi kan också se att det är större skillnad på varje bollträff. Jag tycker att detta speglar ganska bra på hur en fitting bör gå till. Alltså pratar vi inte ens livevinkel i en fitting, då är det ju någonting som är snett. Men det gör vi ju. Vi gör det ju definitivt alltid. Ja, det tror jag ändå ganska väsentligt för alla som gör fittings och så vidare. För att det är ju någonstans... har ju också blivit en standardiserad modell för hur vi hittar bollstart, hur vi hittar bollträff. De flesta huvudena som vi har i fitting går ju att labba med. Tightest är väl en av de bättre, där vi kan jobba upp till 4 grader upright. Ja, det kan vi många idag faktiskt. Men om man säger så här då, generellt sett så har man alltid sagt att okej, är du inifrån behöver du förmodligen flat. Är du utifrån behöver du förmodligen upright. Den stämmer ganska bra. Men om du svingar inifrån, jag kan göra så här faktiskt. Instruera lite till dig. Att jag kan ställa mig här. Vi byter plats. Precis. Om jag svingar klubban inifrån, många golfare släpper också röven här bak. Istället för att ligga kvar här. 2 sekunder bara. Säg röven en gång till. Röven. Ja, bra. Ja, men komma in här som Tommy Fleetwood gör. Då kan vi ha en flat livevinkel. Kommer vi in den här vägen och släpper rumpan så som väldigt, väldigt många medelhandikappade gör. Hur kommer klubban vara då? Den kommer in väldigt lågt. Mycket tå. Exakt. Här behöver vi en upright position även fast vi är inifrån. Och kanske spela lite drå. Märkte det tydligt på en fitting jag hade igår. Jättetydligt exempel där vi släppte rumpan lite grann. Där vi spelade en drå och normalt sett kanske jag inte hade gått på upright för att jag vill inte skapa mer vänsterskruv med ett stängt blad. Men bollträffen var så jäkla mycket bättre. Då får vi prioritera bollträff först. Sen styra bollflykten med live. Det var bara ett lite sånt exempel som är ganska tydligt på att det är verkligen viktigt att göra en fitting och se till att man får det man svingar efter. Och det här är egentligen bara, nu har vi kollat på bollflykter och vi har pratat lite bollträff. Vi ser bollhastigheten är absolut bäst för mig då när jag spelar den här klubban 2 flat. Jag tänker om jag leker med tanken då att vi har andra skaft. Säg att nu har vi ett mitt på 105. Hur viktigt skulle du säga att det är att liksom kolla livevinkel i förhållande till vad vi faktiskt också har för komponenter? Säg så här då, om vi spelar Elevate 95. Ganska mycket dropkick på det. Dropkick är alltså hur mycket skaftet flexar lodrätt. Alltså rakt neråt. Spelar vi en flat klubba där så kommer den förmodligen komma in väldigt mycket. Klubban kommer komma in mer upright med en som droppar mer än en som inte. Jämför det med ett styvt Protex 7.0. Ja, då kanske livevinkeln blir lite annorlunda. Men sen, det vi kommer komma in på här nu, det är ju... Behöver alla klubbor vara samma? Nej. Har vi standardlie i en 7 så kanske vi inte har standardlie i en 4, 5. Kanske inte har många har ju det. För att många... Och jag vill bara, innan vi går in på det, så vill jag att du kanske ska förklara också för det här... vad jag tycker är viktigt när man pratar om som mycket av våra kunder som har sin spex någonstans. Jag har alltid spelat 2 upright. Stämmer det på alla klubbor? Absolut inte. För att det vet vi ju oftast att ta Mizuno till exempel. De har en annan standard lie för sina klubbor. Hur skulle du säga att man kan tänka där när det kommer till när du ska köpa nya klubbor om du inte har möjlighet att göra en fitting? Jag skulle säga så här, har vi ett sätt som vi trivs väldigt, väldigt bra med. Gå till din lokala pro eller lokala shop eller till oss eller någonstans.
Få dem uppmätta, få det nedskrivet. Vad har vi för livevinklar? För tar vi en Titleist-klubba till exempel som är standard på 63 grader. Byter till en Mizuno-set. Gör den två upright. Ja, då har vi nästan standard Titleist-set. Det är 1,5 grads skillnad på dem. Så det är jätteviktigt här att veta varje specifik klubba, vad man exakt har. Ja, och varje märke och så vidare och så vidare. Precis, och där skiljer ju, det skiljer också i livevinklar mellan 6 och 7. Alltså, vissa har samma mellan varje och vissa har det inte. Så det är jätteviktigt där, att man verkligen har koll på det. Och där kan vi enkelt med en liveboard till exempel se att med en 4 behöver du ha 59, med en 7 kanske du behöver 64. Men jag tänker så här, vi ska börja beröra det ämnet nu då. Vi går vidare till nästa, vi tar ett steg till i vår lilla djupa trappa och ska prata om olika livevinklar på olika klubbar. Exakt. Yes! Okej, nu har du har plockat fram en bräda. Du har satt lite klisterlappar på mina klubbor. Så nu är det mina klubbor. Miura 201 LA Golf Skaft har jag. Varför gör vi detta och hur ska vi jobba med detta? Nej, men det här var någonting som jag kom på för min egen del när jag spelade rätt så dåligt ett tag. Så valde jag att göra pitch 9-8 flat, 7 standard och 6 uppåt. Lite upright. På grund av att jag slog bollen bättre så. Startade bollen bättre och så vidare. Och då väcktes en tanke hos mig att fasen, behöver man ha samma live på alla? Om man har standard rakt igenom. Passar det för alla? Men vi står ju olika med en jämfyra som vi står med en pitch. Det är olika längd och olika svingar. Så någonstans, ju längre klubbar du har, desto längre sving och desto mer händer ju i svingen också. Och det är det här, när vi gör en fitting, vi erbjuder alltid en uppföljningsfitting. Och jag tycker att man spelar med klubborna lite grann, ser en tydlig tendens att fasen, min järnfyra startar skit mycket högre, jag behöver hjälp. Så vi vet vad vi kommer in och frågar efter. Sen så kan man göra en sån här liten live-justering och titta igenom alla klubbor så att det stämmer. Kanske inte behöver göra det med liveboard, men man gör det i alla fall. Kan enkelt göra detta hemma också. Kolla torvdjupet om man står på gräsrange till exempel. Är det djupare på tån eller djupare på hälen? Alternativt rita en line på en ranchboll, lägga upp den plant och se så att strecket faktiskt är rakt i klubban och inte lutar åt något håll. Så det vi kommer göra här nu, det är att vi kommer börja med pitching wedgen som jag faktiskt håller i. Så jag satt på en sån här tejpbit under där mitten är rakt under sweet spot. Om du går i med tå först här nu så kommer det stå hur många grader upright du skulle behöva ha på den här. Går du i med hälen kommer det stå hur många grader flat du skulle behöva på just den här. Det här är väldigt tydligt, väldigt enkelt. Det är bara att köra. Och då står vi alltså på en liten plastbräda. Även kallad liveboard. Även kallad liveboard. Det är ju livesända idag. Så jag ska bara slå vanliga slag. Ja, det räcker med 2. 2? Många gånger så kan jag tycka att det känns lite obehagligt att slå från en live. Ja, men det gör det ju. Så att jag brukar oftast använda mig av trackman-siffror, men... Sen kan man väl säga så här, när man står på en liveboard, då ska vi inte kolla på några siffror. Nej, absolut för att inte. Bollen reagerar helt annorlunda. Jag kommer ner i denna, den studsar upp och så vidare. Ja. Nej, men siffrorna kommer vi inte titta på här. Okej då, Andrea, om du tittar på undersidan på den här. Hur ser det ut? Det ser ut... så. Kan visa mig också så ser jag. Ja, och här ser vi att vi träffar lite mot tån men fortfarande centrum. Här kommer vi förmodligen ha en bollträff som sitter lite mot tån från sweet spot. Här kan man ju då välja, vill man göra det med en pitch? Ja, det är lite lättare att kontrollera spinn och längd, så absolut. Men den här kanske man hade kunnat dra en halv grad upright eller någonting. Vi vill ju helst att vi täcker hela den här Callaway-loggan i det här tillfället nu då. Men vi går vidare, det står 7 helt enkelt. Yes! Tillägg här nu då, du har samma live på allihopa. Inte samma live utan det är samma flättet eller vad det nu är. Liksom. Ja, eller jag kommer inte faktiskt ihåg. Jag tror att alla ska vara ungefär standard. Ja. Räcker med en till där också. Det är ju så här en tourfitting går till. När de hittar ett skaft och allting så tar de alla klubbor. Ja, men precis, varje klubba. Exakt. Och det gör ju vi på vår uppföljningsfitting om man vill. Ja, men exakt. Och det är det här som gör att vi vill ju erbjuda en fitting som är så nära det tourspelarna kan få som möjligt.
Yes. Ser det ut på den här då? Där är vi faktiskt ute på tå. Ordentligt på tån eller hur? Ja, men tydligt på tån. Och det är det här jag tror kommer in på just det jag förklarade innan med att vi släpper raven lite grann. Ja. Som vi har sett på din golf i år har vi haft lite tydligt att vi går lite vänster. Ja. Och det tror jag kommer mer från att vi kommer fram här och flippar händerna än någonting annat. Så ja, intressant. För den här ligger mitt emellan 1 och 2 grader. Upright. Eftersom jag är på tån då. Intressant. Vi går på 4 där. Smack. Känns lite hemskt mot Myraklubben att slå på en platta, men det är okej. Ja. De ska snart byta Det är ut. någon tejpbit i mitten. Hur ser det ut här då? Där är vi ännu mer mot tån. Är vi. Precis. Nu är vi ganska tydligt. Den är faktiskt... Kanske att jag ska ta en till. För att få lite... Den sista plockar du ganska rent. Lät som i alla fall. Det är inte det bästa. Men jag tycker när man ser tydligt här nu. Upp mot... Nu är vi nästan ute på 3:an. Och tittar lite. Visst är järnfyran den klubban du har svårast att slå? Absolut. Varför får vi ingen höjd? Tån ger ingen fart. Ingen Nej. fart alls. Och här är det ju liksom så här. Jag upplever majoriteten av golfare behöver sina längre järn mer upright än vad man tror. Och man behöver sina kortare järn mer flat än vad man tror. Så skulle vi nu landa på... Nu landar ju din järn 7 på typ 1-2 grader upright i det här testet. Du har dem kanske en flat vad du vill tro i alla fall. Säg att du hade haft standard på järn 7, skulle vi ha haft standard i allting. Jag hade satt pitchen på en flat. Ja. Och jag hade satt 4 på 2 upright. Ja. Och det är det här som gör att du kommer ha lättare att slå järn 4 när du träffar mer i köttet. Du får bättre höjd för du får mer fart. Järn 7 kommer vi kunna ha ett gött stockslag med liksom sådär. Pitchen, wedgar, korta järn vill vi absolut inte missa vänster. Gör ingenting om de är lite mer flat. Startar lite tydligare höger. Ja. Och det här funkar för rätt många. Det är inte så för alla. Det beror ju på hur långa vi är och hur korta vi är och sådär. Som alltid. Ja, men exakt. Men generellt sett så mer upright på långa järn och mer flat på korta järn brukar funka ganska bra. Visst är det ett rätt intressant test att det här har man inte liksom... jag tror att det är rätt många som inte har tänkt på det här tidigare. Ser du där? Kan bara försöka visualisera lite. Här har vi pitchen, vi har 7:an, vi har 4:an. Du ser pitchen här, den är strax innanför +1. Vi har 7:an som är mitt emellan +1 +2. Och vi har 4:an då som är egentligen mitt emellan +1 +2. Men den sticker även ut nästan lite ut mot 3 grader också. Så att vi ser ju även en väldigt stor skillnad. Ja. Även om vi pratar halva och entals grader. Ja. Och det är lite det, som sagt, nu är vi inne på ganska djupa saker. Ja. Vi pratar en halv grad up, en halv grad flat och så vidare. Men samtidigt så är det också det som gör skillnaden på banan. Visst är det. Vill jag komma 5 meter ifrån flaggan eller 8 eller 10 meter från flaggan. Någonstans där kanske med järn 7 så gör 1 grad i sidled. Exakt. Och hur vi träffar boll och får ut rätt längd, rätt hastighet konstant hela tiden. Precis. Och då kanske man kan ställa sig frågan, men jag slår ju inte likadant varje gång. Nej, men alltså det jag skulle vilja säga att jag har knäckt koden på golf här. Du har gjort det? Ja, jag skulle vilja säga det. Och du har vunnit VM i golf? Ja, men jag spelade riktigt rötet förra helgen. Och bara så här, vad är det som gör skillnaden? Har vi rätt uppställning varje gång, likadan uppställning varje gång, så ger vi oss de bästa förutsättningarna. Vad gör alla proffs innan de går ut och spelar på PGA-touren? De checkar så att uppställningen är rätt. Det är det enda de checkar. Det är inga svingtankar, utan det är uppställning. Så att om vi tränar med siktpinnar, mäter ut vår uppställning, då har vi så jäkla mycket nytta av att ha det här korrekt. Sjukt mycket nytta. Så 2 siktpinnar är allt som behövs för att lägga en bra grund. Detta hjälper er på Men om vi sammanfattningsvis nu då, om vi summerar det som vi har pratat om senaste stunden här nu när det kommer till lie. Lie-vinkeln är vinkeln mellan skaftet och marken när klubban ligger här. Yes. Och lite som du visade att har vi den mer upright, pekar sweet spot
Vi flyttar alltså siktet. Ja, om det här hade haft ett öga, vart den hade sett och startat. Ju mer loft vi har, desto mer påverkar det också, såklart. Ja, okej. Ja, tänker du då? Ja, men har vi en pitch som har väldigt mycket loft och vi drar den uppåt så kommer det starta väldigt mycket vänster. Ja, just det, har vi en 4 så kommer det inte ske lika mycket. Som en driver till exempel, så många säger att en draw-inställning är upright. Men har vi 6 graders loft på en driver, det kommer inte påverka jättemycket. Det påverkar mer bollträff till exempel. Och när det kommer till, vad kan man göra själv som spelare? Du pratade om att man kan kolla av torrdjup. Du kan rita ett streck på bollen. Gå till din lokala prov. Men framförallt kanske också göra ett sånt här test varje år. Varje höst. Och framförallt om du har smidda klubbor. De ändrar sig. För detta är ju en smidklubba, en mjurklubba. Och nu har inte jag haft dessa så jättelänge, men skulle jag vara riktigt noga i min spec så hade jag kollat av detta kanske efter 30-40 runder varje gång. Absolut. Och sett så att loften är korrekta, line är korrekta. Så har du smidda klubbor som du har spelat med ett par år och inte checkat dem, gör det. Ja, jag kollade min bladklubba som jag har spelat några runder med 3 graders skillnad. Jättestor skillnad. Så det händer mycket. Framförallt spelar du mycket hårda banor, du kanske tränar mycket, står på matta, så ändrar sig klubban. Tror du eller ej? Men inte lika mycket på gjutna klubbor. Absolut ingenting på ping. Så kan man säga. Ja, men så är det ju. Men om vi kort och gott bara så här, om man märker att jag missar allting vänster. En svingförändring kan hjälpa lite grann, men det här, ser vi till att det här är rätt så kommer du få så mycket som möjligt ut av din träning också. Så att livevinkel är skitviktigt, kort och gott. Kort och gott skitviktigt. Och har ni mer frågor, funderingar, Oskar är faktiskt duktig på det. Och han finns tillgänglig. Ni kan mejla honom, ni kan skriva in i vår chatt. Kom in och besök oss, boka en fitting. Och så sagt, har du gjort en fitting hos oss, köp järnklubbor, så ingår alltid en uppföljningsfitting där vi gör en gap-fitting, vi kollar av längder och vi kollar även av lie på alla klubbor. Om vi önskar det. Ja. Så hoppas att ni har fått med lite mer kött på benen när det kommer till lie. Helt enkelt. Vi säger tack så mycket för idag. Ha det gött, hörni. Ha det!